Spelningen igen, så får vi fortsätta. Ja, då har jag tagit upp en drönarbild från fastigheten på Ådalsvägen 241. Och då kan man ju se olika byggnader här. Först, hur kommer man in med bil på fastigheten? Det finns ju angivet norr och söder på den här bilden då. Kan du beskriva det, hur man kommer in med bil? Man kommer via norra delen vid de bilarna som står framför bilfirman. Och bilfirman är hus 3? Hus 3, och de bilarna som står framför är det jag förklarade innan det var uthyrt. Som hör till bilfirman? Ja. Ja, det ser ut som någon vit limousin eller någonting. Någon lång bil i alla fall. Nej, där. Lastbil, ja. Okej, så där kör man in och där är gårdsplanen. Och sen så är det ser ut som vid gårdsplanen där något staket eller någon mur mot hus 1, kan det stämma? Det är någon... det gråa med vita, ja. Ja, något staket eller någon mur eller någonting. Ja, okej. Okay. Ja. Och på den här gårdsplanen där, så där fick inte ni parkera eller? Alltså om man bara skulle in och ut, om man hade glömt någonting kunde man göra det, men annars nej. Det är ju ganska stor gårdsplan. Ja, det brukar vara fullt med bilar. Det finns plats att parkera där, alltså på den här bilden. Ja, på den här bilden. Ja, okej. Okej, och om man då kommer in där och så har man bilfirman rakt fram om man kör med bil. Hur kör man till hus 2? Med bil. Hus 2. Hus 2 på bilden där. Det är rött tak. Det är samma sak, du kör runt om. Kör du till vänster eller höger om bilfirman? Vänster. Vänster. Det gör du till samtliga byggnader. Ja, okej. Och hus 2 där med rött tak och grå fasad. Är det din bror Babaks hus? Delvis, ja. Ja, okej, okay, men ja, vi vet ju att fastigheten ägs av Hyllinge Invest. Ja. Ja, men vad menar du med delvis? Det är att din far bor där ibland, alltså, eller? När jag är i Spanien och min pappa bor i hus 2 och då bor bara i hus 1 om den inte är uthyrt. Ja, jo, det har du ju förklarat, ja. men om din pappa inte bor i huset så bor Babak i hus 2 med det röda taket? Ja. Okej. Okay. Och då är det då hus 1. Vad är det för hus? Det är där jag bodde i. Det är huset du har bott i, ja. Och hur många våningar är det? Det är en och en halv plans. En och en halv plans, okej. Okay. Och var är entrén där då? Var går man in i huset? Vid nummer 1, där ettan är exakt. Där går man in, okej. Okay. När det står hus 1 och så nummer 1. Det är exakt där man kör in. Så man får köra runt om och så kommer man innanför gården på baksidan. Och de här chattarna då, där står det är instruktion om att personen ska parkera vid broderns hus. Är det hus 2 eller? Nej, det är hus 1. Det är hus 1. Okej, okay, så du menar att just det meddelandet har din bror Babak skickat? Ja. Okej. Okay. Jag förstår. Men då har han bott, Babak har bott i hus 2. Ja. Men jag vet inte, jag kan inte förklara till dig, det är inte jag som har skickat den sms, det är han som har skickat det. Men då, om personen ska besöka Babak som bor i hus 2, varför kan han inte parkera vid det huset då? Du går inte in, du kan inte gå in på Babaks hus på baksidan, du kan bara gå in på framsidan. Kolla, jag ska förklara. Hus 2, ser du den vinkeln ovanför ingången? Under hålet på hus 2.
Det är som en farstubro där, ja. Ja, och där är ingången till barbackshus. Okej, okay? Så du går in på framsidan, för att huset är byggt på framsidan mot vägen. Och när det om mitt hus, den vita som jag bor i, går in på baksidan. Alltså är det mitt hus han skriver om. Du förstår vad jag menar. För att du, de vita strecken som är framför där, där är en liten damm mitt på gräsmattan på hus 1. Det är fiskedamm. Kollar man på de vita stolparna som kommer mellan det gråa, så ser du att det är helt murat. Man kan inte komma in där. Det går inte att öppna den. Alltså det är murat, uppmurat. Så man måste köra in på baksidan. Hus 1 kan man gå in endast via baksidan. Hus 2 går man in via framsidan. Okay, men om man ska besöka hus 1 och parkera. För man ser ju 2 vita skåpbilar där. Ja. Är det där man parkerar om man ska besöka hus 1? Ja, det jag kan inte säga exakt var de parkerar, men ja, där eller inne på gården eller på annan plats. Ja, alltså innergården där mellan husen kan man parkera också. Ja. Ah, okay. De bilarna som står parkerade där vid hus 4 och nummer 3 och vagn 1, alla de tillhör inte bilfirman som Adnan hyr. Byggnaden hus 3 och de bilarna som står på framsidan är uppställnings platsen för bilfirma där det står en blå container. Så det är hus 1. Du kan gå in på baksidan. Det är Babak som skriver om det huset, inte jag. Vem är det som har bekostat bygget av det vita huset? Bekostat? Ja, vem har betalt för huset? Det är min familj. Vad är hus 4 för något? Det är ju lägenheter som hyrs. Det är lägenheter, okej. Okay. Och även hus 3, om du kollar hus 3 mellan det orangea taket, så ser du en brun trappa. Ja. Då går du upp till lägenheter och ovanför bilfirman är det 3 lägenheter som hyrs ut. Som folk bor där. Och där är folk som hyr den platsen också, hus 4. Mm. Så där är fler lägenheter på gården än där är fler som bor där. Är det Hyllinge Invest som hyr ut lägenheter? Ja. Okej. Okay. Ja, då förstår jag. Då går jag tillbaks till tillägg Sami Enkro sid 847. Och då har alltså Duke of York bytt till ett annat Enkro som heter Bear Snail. Och då är det sidan 847 den 27 april 2020 1646 ett enkro Stormoth som skickar till Bear Snail. Friend Yassin here from Netherlands, Amsterdam. Känner du någon Yassin från Amsterdam? Yassin från Amsterdam, nej. Nej. Sidan 852 då är det den 27 april 1808 Stormoth till Bear Snail. Bro, where in Sweden you have the money? Och sen är det Bear Snail 27 april 1814 Helsingborg and Stockholm. Har du växlat pengar på växlingskontor i Helsingborg? Inte sen 2016. Var det här exchange-huset? Länge sen, ja. Förvarade du några... Jag är inte i Sverige, ju. Nej, förvarade du några pengar, kontanter på exchange-huset i Helsingborg i april 2020? Nej. Nej? Du är säker på? Mm. Okay. Har du förvarat några pengar i Stockholm på växlingskontoret exchange? Eller World Exchange? Nej. Nej. Har du varit delägare i pengar som har förvarats på World Exchange? Nej. Nej. Och den här kopplingen till Nero
Har du hört talas om Nero? Ja, utredningen. Ja. Mm. Du har ju hört Adel Chekron berätta att det har varit ett delägarskap. Har du någon kommentar till det? Alltså att det varit mellan Sami och Nero? Nej, det stämmer inte. Varför säger han så då? Ja, det får du fråga. Ja. Har du gjort några affärer med Nero-klanen, Nero-nätverket? Inte, nej. Ingenting? Sedan är det sidan 949, 6 maj 2020, 1833, då är det Bersnäget i Jetsetboy. Den kanske har tittat på tidigare. My Club Restaurant is finished soon. Mm. Var det så att den här familjerestaurangen höll på att bli klar i maj 2020? Det är ingen klubb. Nej. Det är en lunchrestaurang med svensk husmanskost. Det är helt annan restaurang de pratar om där. Ja, den här har vi tittat på sidan 10. Min familjs restaurang serverar svensk husmanskost med köttbullar, potatis och sånt. Det är ingen klubb. Det är en lunchrestaurang. Jag har det här på bilder. Och använder du någon särskilda smeknamn för Adnan Kajtasovic? Nej. Nej. Sidan 1399, 28 maj 2020, 1531, bears ner till Swift suit. Svara Ado. Du kallar inte Adnan för Ado. Du har aldrig kallat honom för Ado. Det är många namn har förkortningar. Det är många som säger det. Jag kan inte säga om jag sa det. Har du kallat Adnan för Ado? I Adnan, Ado är ett förkortning av Adnan, ja. Har du kallat honom för Ado? Ja. Ja. Sidan 1470 så är det från den 10 juni 2020, 1528, från Agent Goldfinger till Bearsnail. Och då är det vidare befordrat. Då står det Pantasuit. Fick frågan från Skatteverket, kolla med Sami hur vi ska svara på den. Mm. Vilken sida var det? Sidan 1470. Ja, det är jag. Och visst var det så att du kallades för Sami? Ja. Har du någon förklaring till att det här meddelandet då? Kolla med Sami hur vi ska svara på det här från Skatteverket. Vad kan det handla om? Det vet jag inte. Det handlar väl om någon bil. Ja. Då vill jag fråga om någon råd. Ja, okej. Okay. Alltså, så var det så? Blev det att du blev tillfrågad om det här? Nej. Nej, det är inte jag som har skrivit detta. Varför skriver Pantis ut då? Kolla med Sami. Han skriver att han ska träffa Sami sen. Detta visar att det inte är jag. Om det här är från Pentesjot här. Ja. Fick frågan från Skatteverket, kolla med Sami hur vi ska svara. Det är mellan Pentesjot och Agent Goldfinger som är vidarebefordrad till Bearsnail. Ja. Så står det, vi tänker ut något, bara inte morsan blir skönhetstaxerad. Ja, jag tänkte komma till det. Jag träffar han sen. Ja. Det står vidare då, Agent Goldfinger, kan det ställa till för mig? Och så Pentesio, tänkte säga att jag skulle förmedla bilen åt någon utav dina vänner i Spanien. Mm. Så du kan hitta på något namn åt mig. Mm. Sen säger jag att det skedde sig så till sist du gick i god för din vän och tog bilen till din mor. Något sånt. Pentesio, nej inte för er men för mig. Agent Goldfinger. Okej, vi tänker ut något. Bara inte morsan blir skönhetstaxerad. Eller något. Jag träffar han sen. Och klart så det inte drabbar dig heller. Jag kan skriva på företaget om det är bättre. Om en
månad har den spanska skyltar. Vet du vad det här handlar om för bil? En bil som ska få spanska skyltar om en månad från den 10 juni. Ja. Du vet det? Jag kommer inte ihåg det. Vilket de menar. Men man säger att det är inte jag. Nej. Är det en Lamborghini? Nej. Nej. Jag har ingen Lamborghini. Nej. Men har du varit liksom involverad i det här på något sätt? Alltså den här frågan från Skatteverket? Nej, jag tror de vill ha allmänt hjälp. En fråga. Och vem har du hjälpt? Jag har inte hjälpt någon. Du har inte hjälpt någon? Nej. Nej. Sidan 1472, 10 juni 1847, Agent Goldfinger. Vad då Sverige som vill ha den? Den är ju inte bokförd i firman. Björn Snill, vilken firma? Agent Goldfinger. Eurocar, det är ju det de snackar om. Att det inte fanns försäljningskedja. Inte om morsan har pengar eller inte. Jag visar bara ett lån och färdigt. Vad handlar det här om? Jag får fråga han som skriver. Ja, men du vet väl vad Eurocar är för något? Ja. Du har väl haft ett företag som heter Eurocar? Jag? Ja. Ja, länge sedan. Men det är Eurocar, det är Eurocar Syd ju. Vi pratar så här. Ja. Mm. Det är inte jag. Han säger att han ska träffa en Sami sen. Det är inte mig han skriver till. Men Eurocar här, du menar du att det är Eurocar Syd AB som avses här i den här chatten? Eurocar finns inte vid den datumet. Nej. Den är ändrad till, när Adnan tog över Eurocar så lämnade jag över namnet. Jag fick skriva på ett papper från PRV att det var okej att han tog namnet. Eurocar fanns inte den datumet. Den hette Hillinge Invest. Så han syftar på Eurocar Syd. Aha, så Eurocar bytte namn till... Eurocar Syd. Och det var på grund av att de stora skyltarna på bilfirman skulle slippas bytas för det kostade så mycket pengar. Så när de tog över så fick han ta över namnet. Har Hyllinge Invest haft något annat namn tidigare? Ja, Eurocar. Eurocar? Ja. Okej. Okay. Så det här bolagsnamnet Eurocar var inte helt obekant för dig? Eurocar? Nej. Nej. Men som sagt, han syftar inte på vår Eurocar. För nej, utan det syftar på Eurocar Syd AB. Yeah. Ja. Mm. Ja, sen det sista, det kanske du inte har någon... Det är på sidan 1505, 13 juni 2020. Det är ett meddelande från Agent Goldfinger till Bearsnail och det är helt enkelt information om att det har varit ett intrång på de här Suro-karbon. Är det någonting som du känner till? Nej, jag har sett det på utredningen. Ja. Tror inte jag hade några fler frågor. Nej, jag har några frågor. Jag fick inte riktigt klart för mig den här resan 11 maj när du åker från Sverige till Spanien. Ja. Jag skulle vilja att du berättar om den resan. Du beskrev att det var två bilar. Ja. Varför var det två bilar? För att det var andra med oss på resan. Och... Var syftet att ni skulle till samma plats eller var det en tillfällighet att ni började i Cologne? Vad menar du? Alltså skulle ni till samma slutdestination, de här två bilarna? Ja, Spanien. Och i de här bilarna så förstår jag att det är vissa personer du inte vill namnge. Ja. Och sen är det vissa personer som du kan tänka dig att namnge. Och då skulle jag vilja att du börjar med att säga de personer du kan namnge. Vilka finns med i den här? Det finns i utredningen. Adnan åkte med så jag kan... Så det är inget hår. Adnan? Ja. Och så är det du? Ja. Är det några fler? Ja. Mina barn och två till. I en annan bil. Som, ja.
dina barn och så är det två personer till. Ja. Okej, och de här två personerna som du pratar om, det är personer du inte vill namnge. Ja. Och de två personerna, känner du dem väl? Eller känner du dem ytligt? Jag har umgåtts med dem. Du har umgåtts med dem. Ja. Och vad är orsaken till att du inte vill namnge dem? Jag vill inte ha problem. Och är det här personer som du skulle kunna tänka dig skulle kunna skapa problem? Ja. Okej. Så att i din bil, om man får uttrycka det så, så är ni fyra personer. Och du säger att det är du som kör hela vägen ner. Jag körde hela tiden, men det bildades lite från bil till bil hela också. Ja. Och den här andra bilen följde med. Och vad hände med den bilen? Åkte den ända ner till Alicante-området? Jag åkte till samma stad. Ja. Och vad hände med de två personerna du inte vill namnge sen då? De gick hem till sig själv och jag gick hem till mig själv. De gick hem till sig. Så de är hemmahörande i Spanien? Ja. Okej. Okay. Så de här personerna bodde inte hos dig sen efteråt? Utan när vi åkte till Sverige, ja, på den 30 mars, så var det en av dem som flög med oss till Sverige. Och den ena körde bil hem. Okej. Okay. Hade det här någonting med narkotika att göra? Nej. Nej? Okej. Okay. Om vi går tillbaka då till det här förhöret som var den 11 maj. Hade du med dig någon på det förhöret? Ja, Ulf Gullin. Ja, din advokat. Mm. Men du hade ingen ytterligare person med dig till förhöret? Inga. Nej. Vad hände efter förhöret? Vi åkte ner. En gång till? Vi åkte ner till Spanien. Ja. Berätta om det. Du kommer ut ur förhöret, vad händer sen? Jag kommer inte ihåg exakt de detaljerna. Åker du hem till dig först? Nej, nej. Vi åkte direkt till Spanien. Okej, okay, så var de andra någonstans? De åkte med oss. Okej, okay, men var fanns de någonstans? Jag kommer inte ihåg vem det var där. Stod de vid din bostad eller stod de och väntade vid stadshuset i Helsingborg? Eller var fanns de? Det här var i Malmö. Okej, okay, stadshuset i Malmö? Nej. Okej. Okay. Det var polishuset. Ja, men var var dina två bilar någonstans? De bilarna som skulle ner till Spanien, var befann de sig? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Nu går du ut ifrån det här förhöret. Vad händer då, säger Mac? Vi åker ner till Spanien. Ja, men jag är inte intresserad. Nu vill jag veta exakt vad som händer när du lämnar förhöret. Vi åkte två personer och så åkte vi upp till Spanien. Ja, men du går ut genom dörrarna. Du säger hej då till din advokat. Ja. Ja. Var är dina barn någonstans då? Bilen. Och var är bilen? Utanför polishuset. Så bilen står utanför polishuset? Nej, på baksidan, ja. Okej, okay. Och vem har kört bilen till polishuset? Jag. Så, okej, okay. Så var har barnen varit under tiden? I bilen. Så de har suttit och väntat på dig i bilen? Ja, med Adnan. Med Adnan? Mm. Okej. Okay. Och hur länge tog förhöret? Jag vet inte, halvtimme, timme. Ja. Okej, okay. Och under tiden sitter Adnan och flickorna och väntar utanför polishuset i en bil? Mm. Okej, okay. Och den här andra bilen med de här två personerna som du inte vill berätta, är de också vid polishuset? De kom sen, ja. De kom sen? Och vad betyder det? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur det gick till. Ja, men det här är ju lite viktigt. Mm. Utifrån att du påstår att du har bett att någon ska skriva saker på enkrott. Mm, jag kommer inte ihåg det, det är länge sedan. Vad jag funderar över, det är ju det här meddelandet som skickas över enkrot. Det är 20 minuter efter det att förhöret är avslutat. Mm. Hur lång tid tar det för dig bara att komma till gatan? Fem, tio minuter. Du bryter upp, man slår av bandspelaren. Mm. Du säger hej då till din advokat. Pratar ni någonting efter förhöret? Ja, bara kort på. Ja, bara kort. Ja. Och sen går du ut. Och vad händer sen då, säger Mark? Jo, men det lämnas ju ett meddelande 20 minuter. Är det Adnan som har skrivit meddelandet? Nej. Nej, det är någon annan som har skrivit meddelandet. Och det är någon av de här två gånger X som finns i den andra bilen. Ja, men berätta då om det. Det vill jag inte göra. Nej. Kan det vara så? För jag får nämligen tidsfaktorn att det inte funkar. Mm. Jag vill påstå att det där är du som har skrivit. Nej. Okej. Okay. Om vi säger så här då.
Swift suit. Det är enkelt, känner du till det? Vet jag har sett utredningen. Om man säger så här, den personen som skriver till Swift suit, tror du att de två känner varandra, Bear Snail och Swift suit? Jag vet inte. Kan man utgå ifrån det? Du har ju läst förundersökningen noga. Jag vet inte. Jag påstår att de känner varandra ganska väl. Vilka då? Swift suit och Bear Snail. Jag vet inte. Ja. Vad tror du händer om du skriver någonting och låtsas att du är en annan person till det aliaset? Jag vet inte. Kan vi vara ensam att Bear Snail, enligt din uppfattning, har låtsats vara någon annan? Det vet jag inte. Vad tror du händer? Jag vet inte. För han skriver ju i jag-form. Han skriver som att det är han som är Bear Snail till Swift suit. Och han ber att Swift suit ska göra ett antal saker. Så är det inte så att det är du som har skrivit? Nej. Har du skrivit på en krona någon gång? Nej. Det har du inte gjort? Nej. Inte någon gång överhuvudtaget? Påstår du, och det här är viktigt, påstår du att Duke of York är din bror Babak? Nej. Det tycker jag det känns som. Nej. När frågorna ställs ifrån min kollega. Jag kan förklara. Om ni kollar i slutet efter 29 när vi har åkt till, när ni påstår att telefonen har bytt namn, så skriver någon på Duke of York tre olika personer utan, och det är bara två som namnger. Okay? Detta är bevis på att det är fler som använder den telefonen. Du, en fråga, jag förstod inte det där, men det kanske spelar mindre roll. En fråga. Den här Jappis som bor på övervåningen och som grips i anslutning till polisingripandet. Vad kände du på till om den personen när han flyttade in på övervåningen i det hus där du bodde med dina döttrar? Jag vill inte säga något om han. Nej. Han är ju, det kan vi berätta för dem, han är dömd till livstidsfängelse. Mm. Ja. Och då kan man ju ställa sig frågan, du säger ju att du är mån om dina döttrar. Mm. Hur kunde du tillåta att det bodde fyra personer på övervåningen? Jag visste inte det då. Jag har pappa från socialutredningen och Pia Forell, så vi kommer ringa upp. Jag sa till, detta är ännu en bevis. Jag sa till dem att det är en annan kille. Vi känner inte de här personerna. Det är en annan kille som har presenterat, alltså som vill att han skulle hyra det. Mm. Och jag har socialnämnden antecknat detta här och polisen vet det innan att de knäckte enkelt, har vi sagt det. Att det betyder att det inte är vi som har bjudit in han Jappis. Det är någon annan. Och det finns från socialen i Åstorp. För att när de gjorde husrannsakan där så hade han en liten bit cannabis på sig. Så socialen var tvungen, eller polisen var tvungen att göra en oranmälan om barnen. Och i den förhöret har jag sagt att det är inte vi som har hyrt ut det till honom. Det är någon annan. Ja, okej. Okay. Du, den 11 maj, nu är vi tillbaka på det. Då säger du att du ger direktiv direkt efter förhöret. Mm. Att den här exet ska skriva till alias Swift suit om de här pärmarna. Mm. Den 27 maj så skrivs du igen. Mm. Okej. Okay. Är det samma person som du har gett direktiv ska skriva? Ja. Okej. Okay. Och vid den tidpunkten, den 27 maj, var befann du dig någonstans då? Jag kommer inte ihåg. Nej, var du i Sverige eller var du i Spanien? Spanien. Ja. Och den här personen som då du påstår är Bear Snail, var befann han sig? Jag vet inte. Hur kommunicerade du och Bear Snail med varandra innan meddelandet den 27 maj skickades iväg? Jag och Bear Snail. Ja, precis. Hur kommunicerade ni med varandra innan Bear Snails meddelande 27 maj 21:58 skickades iväg? Vad sa du? Vanlig telefon. Vanlig telefon? Så du skickar det här meddelandet via vanlig telefon till honom? Det är inte min telefon. Nej, men nu missförfattar du mig. Du har gett Bear Snail direktiv vad han ska skriva till Swift suit, påstår du.
Min fråga till dig är, hur vet han vad han ska skriva? Hur kommunicerar du med Bear Snake? Han satt bredvid mig och sa vem han skriver till. Okej. Okay. Okay. Och då sa, till honom, då sa jag, skriv detta till honom. Och då skrev han detta till honom. Okej, okay. Och då skriver han återigen i jag-form. Ja. Ja. Och hur kommer det sig att du inte skriver till Swift Suit direkt? Hur ska jag göra det? Jag har ingen telefon som har kopplat till honom. Och då kommer nästa fråga. Då måste du ju veta vem Swift Suit är i och med att direktiven går till honom. Jag ringde ju upp honom och sa, sen pratade med honom i telefonen. Okej. Okay. Så ja. Då, för du ställde, jag ställde frågan om du visste vem Swift Suit var. Och då sa du nej på den frågan förut. Ja, jag sa för. Nej, men du vet vem Swift Suit är. Då vid det tillfälle som han höll i telefonen visste jag det. Okay. Och han bytte hand hela tiden. Okej. Okay. Ja. Så att det är egentligen, du vill prata med Swift Suit och du känner honom. Men du går över en annan person, är det så du menar? Det utgår i utredningen att han bytte hand, den Swift Suit. Och det är därför den här telefonen används av flera personer. För att en säger jag ska flyga, en säger jag ska åka bil. Det är två olika personer som använder den telefonen samtidigt. Okej. Okay. Och orsaken igen, bara så att jag förstår. Ja. Vad är orsaken när du vill nu kommunicera med den som just då håller på att bruka Swift Suit? Varför går du via Encrot? Han bara sa att han sitter och pratar med honom. Så sa jag skicka iväg det till honom. Okej. Okay. Han sitter och pratar med honom utifrån vad då? Det vet jag inte. Sitter han med en vanlig telefon då? Eller sitter han med ena luren med en vanlig telefon och den andra med en Encro? Han satt med en vanlig telefon. Jag satt bredvid honom. Okej. Okay. Sen så fick inte jag klart för mig vad du påstår när det gäller det här restaurangen i Spanien. Är det så att du har äganderätt i Spanien eller inte? Äganderätt? Ja. Ja, men har du ett delägarskap i restaurangen som bedrivs i Spanien? Nej. Eller inte? Nej. Okej. Okay. Jag måste bara då ställa en fråga till dig utifrån vad du har sagt i förhör. Vet du vad du har sagt i förhör förresten? Ja. Vad har du sagt då? Jag har tyvärr blandat i min bror i alla fall. Det är så att polisen har frågat dig om en konversation i en telefonchatt i din telefon. Mm. Det är någon kvinna som du har haft kontakt med. Ja. Och nu är jag ordförande på sidan 780 i det som kallas för Sami protokollbilaga 2. Någon kvinna som heter Anna Holstadius. Och i den här då så skriver du den 13 november. Mm. Och i den här konversationen så pratas det då om följande. Kommer någonstans. Ska bara se vilken sida det här är. 781. Och då säger han, hon skriver ju också, kan man leva där nere eller är det fulla restriktioner? Och sen skriver hon, hur går restaurangen? Och så skriver hon, följ då Brutale Gastrobar, det är min restaurang. Mm. Och så säger du, precis som du sa nu. Och så frågar förhörsledaren, är det din restaurang? Nej. Det är inte bara min. Nej. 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 Vilka är det mer som äger den då? Det är flera som äger den. Okej, vilka är det då? En kille som heter Kristoffer. Mm. Okej, och sen har min bror och lagt in pengarna. Okej, vart har du den restaurangen i Torrevieja? Och då kan man tycka att det här är småsaker, men jag får intrycket när jag läser det här dialogförhöret att du påstår att du i vart fall är delägare till den här restaurangen i Torrevieja. Missuppfattar jag dig då? Jag skryter där. Jag har kontraktet. Den datumen fanns. Det finns kontrakt långt innan detta att det var utsatt till Babak. Du skryter i förhållande till förhörsledarna? Eller skryter i förhållande till Anna? Ja. Ja. Men nu ställer ju förhörsledarna kontrollfrågor. Ja, jag vill inte blanda in min bror i detta. Då.
Ja, okej. Okay. Jag kommer komma in med avtal. Jag har avtalet. Mm. Ulf har den. Mm. Okej. Okay. Ordförande, jag nöjer mig med det. Mm. Inga ytterligare frågor från åklagaren då. Frågor från advokat Julin. Ja, tack. Jag hade några frågor. Du berättade att du flyttade till Spanien 2018. Ja. Har du bott ensam där med döttrarna? Ja. Du har ju sagt här om din bror att det är han som har hand om uthyrningen av er familjen, ska jag säga, fastighet i Hyllinge. Ja. Är det bara han som har hand om det? Och sen har du ju sagt här att troligtvis så har han använt sig av enkron i samband med en viss uthyrning här. Ja, det kan jag bevisa. Ja. Okej. Okay. Men varför skulle han använda sig av enkron? Förmodligen så har de inte haft någon telefon, jag vet inte. Eller så har de gett hans skriv på den. Han kanske inte vet att det är en enkron, jag vet inte. Mm. Har du känt till det här? Ursäkta, jag tror inte det hörs hela salen. Prata in i mikrofon. Tack. Har du känt till detta innan? Nej. Innan du fick utredningarna? Nej. Åklagaren tog upp på sidan, nu är jag inte i och för sig uppkopplad, men sidan 422. Nu ska vi se om vi tar den. Det är ju ett meddelande. Ska vi se var vi hittar den här. 422. Jag tror det är känt var. Nej, det är försvunnet. Ja, det var i alla fall ett meddelande om att du inte, eller avsändaren skriver att kan inte komma. Och det är ju skrivet några dagar innan du verkligen åker till Sverige. Då gör du ju den 30. Ja, det finns ju en biljett som är... Ja, nu ska du höra frågan. När bestämmer du dig för att åka till Sverige? Alltså det var så här. Att det var så hemskt i Spanien vid de här tidpunkterna. Det var ju värsta landet som var drabbade. Det var nästan obehagligt att gå ut mitt på dagen. Det fanns inga fåglar i himlen, om man säger så. Och folk blev ju galna i butikerna och tömde ju allt mat och sånt. Så vi blev rädda på grund av barnen och allting. Så vi skulle åka till Sverige, där det är lite tryggare. Och då köpte vi en biljett 16 mars och en runt 27-28 mars. Och alla de blev inställda, eller så var de fulla när reservationen kom in. Så den tredje biljetten åkte vi till Sverige. Detta är bevis på att vi verkligen skulle åka till Sverige. Det är så, inte vi som... Så du menar alltså att 10 dagar innan det här meddelandet som sänds den 26/3 klockan 22.44... 49. Bror, jag kommer inte om jag kommer. Kan jag inte komma tillbaka? Då har du redan bestämt dig på... Ja, tre biljetter har vi köpt och den tredje fick vi åka med. De andra två blev fulla eller det kom in sista platserna tillsammans med reservation. Det blev avbokat. Så tre biljetter köpte jag. Det betyder att jag ville verkligen Sverige. Den här personen som var med i bilen från Stockholm, var han med på samma plan eller hämtades han upp i Stockholm? Han kom med i samma plan. Mm. Vi vet ju att det var en razzia den 15 april. Ja. Och du togs in på polisstationen. Ja. Hur länge var du där? Jag var där till cirka klockan 11. Tror jag. Jag kommer inte exakt. Och du var aldrig anhållen? Nej, det var inte om mig. Nej. Nej. Men du var inne och hördes? Ja, angående den killen. Hur kom du hem sen? Jag tog taxi hem. I'm.se. Då stannar jag där. Tack. Mm, tack. Fråga från ytterligare försvarare? Nej. Då är förhöret avslutat. Nu är klockan 10:12.